Kari. Fuppolo di Sarie. Parval. Andashon. En liten vändning. Måste stå brett, men också löpa in bakom backlinjen. Det är de som står för djupledsspelet. Jag tycker får se en aktion först. Andersson. Bergvall. Läggspelar, men man släpper vidare. Får några meter för att samla upp här Bergvall. Det testas till matchen Oliver Berg, men han har repat sig och gjort ett avtryck här i sin... Hitta utvecklingsområden, vilket finns utifrån den här matchen, men att kunna jobba vidare så att de är redo när deras superettan drar igång senare under våren. Djurgården kommer inkassera 3 poäng i denna premiäromgång av Svenska Cupen. Lukas Bergvall har snott åt sig bollen. Skjuter sen också! Och då gör han mål i debuten. 17-åringen Lukas Bergvall. Det är som du sa, Adam, det är något extra här in. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like.